För någon en helt vanlig dag, morgon, frukost, kontoret, lunch, ganska trevligt hem, klockan 5 till träningen med barnen, äta middag, lägga barn. För mig ett undantag. För någon en helt vanlig dag, vaknar, skriver, har samtal, löptränar, skriver, äter gott, läser tidningen, vilar, bygger lite på altanen, sova. För mig ett undantag. För någon en helt vanlig dag, lyssna på Rings och spela, vi klippa gräs, och fika med grannen och grilla på kvällen, och för mig ett undantag. För någon en helt vanlig dag, ingen ångest vid måltider. För mig ett undantag. För någon en helt vanlig dag, jag mötte spännande människor och godhet fick liksom bara ta emot. För mig ett undantag. För någon en helt vanlig dag, ganska grått hela dagen, för mig ett undantag. För någon en helt vanlig dag mått bra, för mig ett undantag.